Lappland, Sverige. Byn Vollerim, nära polcirkeln, drar till sig uppmärksamhet. Invånarna visar att öppna affärsmodeller baserade på en lokal delningsekonomi kan göra skillnad. Mellan 1950 och 1970-talet byggdes flera vattenkraftverk i området kring Vollerim. På den tiden var befolkningen cirka 3000 personer. Efter avslutat färdigställande av vattenkraftverken lämnade många arbetare med sina familjer orten för att arbeta någon annanstans. Dessutom minskade Vattenfall drastiskt antalet anställningar i början av 1990-talet, vilket resulterade i en ny stor avfolkningsvåg. Oro för den snabbt minskande befolkningen, nedläggningar av företag och övergivna byggnader ledde till ett entreprenörsengagemang i Vollerim. Först gick en grupp på mer än 100 bybor samman för att rädda bygghandeln. Denna regionala affärsmodell med flera ägare blev modellen för många andra företag som ägs gemensamt av invånarna i byn. År 2006 slog det stängda hotellet upp dörrarna igen med hjälp av 140 bybor. De renoverade det frivilligt och förvandlade det till ett livligt hotell med en lokal känsla. För att främja turismen i området grundades det gemensamt ägda ekoturismföretaget Lappland Vollerim Limited. Företaget marknadsför aktivitetspaket som go-kart, norrskensturer, bygg din egen islykta och hushopparmiddag. Genom att inkludera resurserna från 50 lokala medägare kan besökarna få smak på det verkliga livet nära polcirkeln. Men det är inte bara det stora utbudet av häftiga upplevelser som skiljer företaget från andra. Det är även kostnads- och intäktsstrukturen. 100% av vinsten investeras tillbaka i tillväxt och den lokala ekonomin. Receptet för framgång i affärsmodellen är insikten att varje delägare drar nytta av sitt eget bidrag till det gemensamma företaget, och när kollektivet växer ökar även den egna chansen att kunna ta del av en levande och attraktiv by. Med denna solidariska mentalitet kan varje by i Europa hitta ett eget sätt att stärka samhället och skapa nya värden.